Nu filmar jag. Allt ni säger kan komma att användas mot er. Kolla vilken fin svans. En unge. Får de bara en? Ja, jag tror de kan få en litet koppel. Det beror på hur många storken kommer. De där är också upptäckt att det finns gnagare i nyslagna åken. Mm. Då står hon och tittar på oss. Nej, hon vill angripa oss. De är hungriga. Jag är liten den här ungen. Det är bästa. Ja, hon ser jättefin ut ju. Ja. Jag säger att det är en hon för att jag tror det. Mm. Så också. Jag tror inte det är en sån här far-son ögonblick. Kanske den där räven kan skrota fram en stork till oss. Alltså.